Rashid, sluta tjafsa. Se råderna som dina bästa vänner istället. Böj dig nu så jag kan stå på dig. Nu kan jag äntligen bereda nyheten. Jag kommer ut med en ny show. Kirsten och Company. Premiär 2 mars i Stockholm. Sen en svinestor Sverige-turné. Ja, fy fan. Men. Skatteverket kommer allt närmare mig hela jävla tiden. Ja, så detta, det blir den sista showen jag gör. Sen jag må fly landet. Så man kan kalla detta för min avskedsturné. Ja. Biljetter släpps nu på måndag klockan 10.00 på kirstentorbje.se. Jag skulle bli svineglad om du ville komma och kolla. Och helt bara...